Det här är alltså teorin till första delen av kapitel 1.8, olika ekvationer. Och den första delen går ut på att repetera hur man löser ekvationer. De här två exemplen som jag tänkte visa åt dig, så de finns också i boken. Men boken använder en liten annan lösningsmetod än det som vi har gjort på 7 och på 8. Så därför tänkte jag visa det på det här sättet. Ekvationer, så kommer du ihåg att målet med dem är ju att vi ska få reda på att vad är variabeln, alltså vad är x. Och i det första exemplet så kan vi börja på egentligen 4 olika sätt eftersom här finns 4 olika termer. Så att egentligen hur man börjar och löser är inte någon skillnad så länge du räknar rätt och inte gör något räknefel. Målet är ju alltså att få x ensamt till vänster, att här ska då x och sen då x är lika med någonting, alltså allt annat på högra sidan. Så jag börjar med att ta bort x-termen som finns på högra sidan, alltså högra led. För där vill vi ju inte ha några x-termer utan x-termerna endast kvar på vänstra sidan. Så 2x bort först. Och då använder vi väggen. Och skriver bakom väggen vad vi vill att ska hända åt båda lederna. 2x bort, då skriver jag alltså minus 2x bakom väggen. Här är plus 2x och då får jag bort det genom att jag tar bort 2x från båda sidorna. Och kom ihåg alltså att du ska alltid ta bort från båda sidorna samma sak. Så från vänstra ledet tar jag bort 2x, det vill säga 6x minus 2x, det blir 4x. Då har jag tagit bort 2x från den sidan, 25 man gör du ingenting med. Och från högra sidan 2x minus 2x blir ju 0x, då försvinner den ju härifrån och då blir bara 19 kvar. Sen har jag termen minus 25 som finns i vänstra ledet. Det vill jag ju inte ha på samma sida för till vänster ska vi ju ha bara kvar x-termer. Så minus 25 ska vi ha bort. Minus 25 får jag ju bort genom att jag tar motsatt räknesätt. Det vill säga bakom väggen plus 25. Så om jag lägger till 25 på den här sidan så blir det ju 0 kvar. Det vill säga vänstra sidan. 4x minus 25 plus 25. Minus 25 plus 25 är ju 0. Så kvar på den sidan blir 4x. Och till höger, 19 plus 25, så blir 44. Märk att likamänstecknena under varandra när vi löser ekvationer och att vi alltid gör det också hela ekvationen neråt. Det händer ingenting annat än väggen på högra sidan. Så hela tiden löser neråt och försök hålla likamänstecknena under varandra så det är lättare att se vad som händer på båda sidorna. Okej, sen när man kommer så här långt att man har x-term till vänster, det vill säga en term på vänstra sidan, en på högra sidan. Då börjar vi med att dividera. Här står ju 4 gånger x, så får jag ta reda på vad 1x är. Så dividera med 4. Eftersom 4 dividerat med 4 är 1. Så i princip blir det på vänstra sidan 1x. Men 1 framför brukar vi inte skriva ut, utan endast x. Så x är lika med 44 dividerat med 4 är 11. Och det bästa med ekvationen är att man kan ju kontrollera om man har räknat rätt genom att sätta in 11 här. 66 minus 25, det vill säga x gånger 11, blir samma sak som 2 gånger 11, så 22 plus 19. Så då kan man kontrollera att man har gjort rätt. Nu vill jag andra exempel. Andra exempel så har en parentes. Så innan man börjar lösa ekvationen så måste man fixa bort parentesen. Kommer du ihåg om man gjorde sådana här? Tomteluvsregeln kallar jag det till. Det händer alltså ingenting åt vänstra sidan. Därför kan jag inte förenkla någonting. Så 4 är ju plus 2. Men högra sidan. Det som står framför parentesen. Kom ihåg, det var ett osynligt gångertecken däremellan. Det vill säga att 2 ska multipliceras med allting som finns i parentesen. Det gjorde vi ju med sådana här pilar. Eller sådana streck där ovanför för att komma ihåg det. Och så blev det ju formen av en tomteluv. Därför kallar jag det till tomteluvsregeln. 2 gånger y blir 2y. Och sen 2 gånger minus 2. Som är minus 4. Ett positivt tal gånger ett negativt tal så blir det negativt. Så tecknen tänker man på skilt och sen 2 gånger 2 blir 4. Nu har jag inga parenteser. Nu kan inte jag förenkla den här sidan mera. Så alltid ska man förenkla så långt det går först innan man börjar lösa ekvationen. Så nu kan vi sätta igång och lösa ekvationen. Det vill säga först fixar jag bort
y-termerna från högra sidan. Jag vill inte ha något y där utan endast på vänstra sida. Så väggen. Här finns två stycken yn. Då tar jag bort två yn från båda sidorna. Kom ihåg alltid göra allting till båda lederna. 4 y minus 2 y är 2 y. Och så plus 2 då som är kvar där. På högra sidan. 2 y minus 2 blir ju 0. Så kvar blir bara minus 4 på den sidan. Nu ser högra sidan helt okej ut. Men jag vill ju inte ha något termer. Det vill säga något konstanter på vänstra sidan. Det vill säga inga termer som inte innehåller en variabel ska vara kvar där. Så det 2an vill jag ha bort. Och plus 2 får jag ju bort genom att jag tar minus 2 bakom veckan. Det vill säga jag tar bort 2 från båda sidorna. Då blir det till vänster. Härifrån 2y plus 2 minus 2. Då tar 2orna ut varandra. Så blir det 2y kvar. Och till höger minus 4 minus 2 som är minus 6. När jag kommer så långt att jag har en term på vardera sida, då dividerar jag. Så dividera det som finns framför y. Alltså dividera med 2. 2 dividerat med 2 är 1. Så kvar till vänster blir bara y. Och till höger minus 6 dividerat med 2 som är minus 3. Sådär, det var första delen. Om du behöver repetera så kan du titta på nytt. Var det någonting du inte förstod så kom ihåg att skriva ner det. Och så tar vi det på lektionen.